Det är den 5 juni här under klämdagen och därför har vi ett litet specialavsnitt av Train Direct Healthcare förinspelat med mig, Mikael Magnusson och också såklart vår läkemedelsreporter, ingen annan än Magnus Benea. Tjena mors! Tjena! Tjena! Vi ska prata om crowdsourcing idag. Och det är lite av family feud-grejer. Vi har ju analytiker snitt estimat när man går ut till ungefär 14 analytiker, ställer de frågan vad tror ni omsättningen kommer bli i det här bolaget, så ger de svar och så sammanställer man det, man får ett genomsnitt. Och här, crowdsourcing, då går man istället till privatpersoner, man frågar 100 personer, vad tror du att Calidas kommer att omsätta, så drar man ett genomsnitt på det. Berätta, men till healthcare-branschen och life science, vad är crowdsourcing? Crowdsourcing är just det när man inte har tillgång till professionella analytikernas konsensus, utan man då kan få investerare och småsparare syn på inför rapporter och sammanställa konsensus. Det är den stora skillnaden så att säga. Analytikerna tittar ju oftast på lite större bolag, lite större börsvärden. Ofta där det ligger på någon miljard eller några miljarder och sen uppåt såklart. Men även bolag som har kommit till lite senare skeden. Jag tycker man måste ju särskilja också när det gäller crowdsourcade estimat just inom den här sektorn. Har ju olika relevans eller intresse skulle man kunna säga. För på den delen av sektorn som är forskningsintensiv har ju då oftast inte några intäkter eller väldigt nära noll. Och då kan de inte anställa några analytiker. Nej, och dels det. Och sen så blir det ju också väldigt enkelt, för man kan ju på goda grunder då gissa att det blir 0 miljoner kronor i intäkter, vilket det många gånger blir om man inte då har något licensavtal eller om man har kanske något forskningsbidrag som kommer in då. Så sätter det ju väldigt lätt på topline då. Samtidigt så blir ju för ett forskande bolag blir det också väldigt enkelt att lista ut vad kostnadssidan blir. För du kan ju titta på historiken, sen vet man ju vad de har igång för studier och vad de rekryterar. Det är ju den stora posten då när man tar in patientrekrytering och följer upp sina patienter. Mm. Och då ser man kostnadsförbränningen. Så just intresset på estimat på forskande bolag, den är kanske inte så hög. Mm. Däremot så bolag då som har kommit igång med sin läkemedelsförsäljning, det finns ju faktiskt en del här som vi kommer att se exemplen sen. Där finns det ju mer relevans och även då inom medicintekniksektorn om man tittar på den delen. Men även där har du ju en fas, tidig fas innan du liksom kommer igång med försäljningen då. Så lite splittrat beroende på vad man pratar för bolag, vad det kan vara för intresse. Mm, ja, men verkligen. Men vad skulle du kunna beskriva lite om fördelarna kring crowdsourcing? Absolut. Fördelarna är just då det här att vi har en uppsjö med olika bolag. Men analytikerna har bara estimat för en handfull av de här bolagen. Så fördelen är att man kan få konsensus då för fler bolag än vad man har idag då, där det inte finns tillräckligt många analytiker för att kunna annars kunna få ihop något konsensus. Så istället för att inte ha någonting så får du någonting då. Men samtidigt så får man ju då resa frågan om vad är det för estimat jag får? Är det liksom ett tillförlitligt estimat jag får? Och här har vi kanske problemet med crowdsourcing som det är kanske just nu, att du måste liksom komma upp i en viss nivå för att få tillförlitlighet i värdena och så. Och det skulle man väl gärna vilja se, det här fenomenet då kommer upp i mer estimat för att kunna liksom våga titta lite mer på de här värdena. Vi kan ju se efter nyhetsbyrån så tittar vi ju lite på crowdsourcade estimat där det inte finns. Vi använder ett samarbete med Pinpoint. Men samtidigt då så har vi ju en gräns för när vi vill titta på dem. Vi vill ju ha 10 bidragsgivare. Så att det inte blir liksom
den här variabiliteten så att en givare liksom påverkar väldigt mycket vad konsensus blir. Precis, och det blir ju än mer känsligt. Exakt, för det kan ju påverka väldigt mycket om en person går in och sätter analysen om att som är avsevärt skillnad från vad genomsnittet ligger på. Vad du nämner där är också antalet. Jag för mig att i statistisk lära så är ju 30 det magiska numret. Är det något som du också har kommit fram till här? Ja, jag brukar väl tycka när man kommer ner på vanliga, alltså professionella analytiker, då är det ju väldigt sällan mer än de riktigt stora bolagen du har så mycket som 30. Men pratar vi crowdsourcing så är det absolut bra om du kommer upp i den siffran som 30. Tittar man på professionella analytiker, ja men du kan ju på de mindre bolagen många gånger vara du hamnar på en siffra på 5, men jag skulle gärna säga att man ser i alla fall 8 för att inte få liksom för stor spridning. För när man kommer ner på de här, ja det är klart, då har du kanske inget annat att tillgå, men om du har 4-5 estimat, det kan slå väldigt mycket. Mm, men hur sprider, jag tänker då relevanta frågan där, det är ju hur mycket crowdsourcing, hur stort intervallet är jämfört med analytikerna. För analytikerna har ju lite av ett samförstånd kan man ju tänka sig, och de har ju sin process som är ganska standard för branschen, medan crowdsourcing, de som håller på med crowdsourcing, där kan det skilja väldigt mycket, de kan analysera på olika sätt. Så hur skiljer sig intervallen? Ja, det kan ju vara alltså allt från man använder riktiga DCF-modeller utifrån CAPM-modellen och liknande som analytikerna gör, ända till att med ovetenskapliga modeller till allt från liksom spå i kaffesump och hela vägen upp. Så skalan blir mycket mer spridd av hur man gör och hur man kommer fram till sina värden så att säga. Och det är ju det som också gör att jag personligen då, när man använder crowdsourcing, skulle vilja se lite fler bidragsgivare än vad man kanske gör på professionella analytiker, för att ändå känna sig lite mer säkert att man kommer ifrån det här som du säger, liksom att man har en givare som liksom många gånger också då kanske äger aktien själv och har liksom en intresse av och få ut ett visst estimat och kanske vill ha ett visst konsensus. För så blir det ju, men samtidigt så blir det ju mycket svårare då och påverka ju mer givare du har då. Mm, hur mycket, eller hur påverkas kurserna av crowdsourcing-analysen? Man kan ju titta, om vi tittar på Pinpoint så säger de ju själva att i sin marknadsföring att ungefär 70% av deras konsensus då beroende på utfallet, om utfallet ligger över så går det i samma riktning, det vill säga ett utfall som slår konsensus får den stigande aktiekurs i 70% av fallen, vice versa då om det blir utfall under så går det ner, ungefär 70% menar de själva, de träffar rätt. Vi har tittat på 14 olika fall här och då såg jag 13 olika av de här 14 då som gick i samma riktning när vi tittade på de Q1-säsongen då. Och då valde vi då att göra så här. Vi tittade på Q1-säsongen, vi tittade på life science-bolagen och vi satte ett krav då på att minst 10 bidragsgivare. Mm, men vad var undantaget då? Undantaget med, hur menar du nu? Med den rapporten som inte gav kursreaktionen. Ja, du hade ju något fall till exempel där du hade, man slog på omsättningen men inte slog på rörelseresultat så det gick liksom åt skilda håll. Så. Men i de flesta fall så kunde man ju se då att det gick i samma riktning och att kursen också gick där. Vi kommer se det när vi tittar på exemplen som vi kommer till sen. Mm, och det går ju också att tänka sig att de där 30% från Pinpoint om undantagen då kan också vara till exempel när bolag slår konsensus men till exempel sänker sin prognos. Mm. Ja, sådana fall har du ju också. Så det går verkligen inte att gjuta in någonting i sten, verkligen inte. Men som sagt, har man ändå någonting att hänga upp sig på då, i dessa fall. Mm. Men om man ska titta då på nedsidan och risker och så här,
då uppstår det ju en kladisk med om det är liksom någon då som vill påverka konsensus, för det blir ju lättare då man kan komma in med sina egna estimat och då komma ut med outlier-värden och sen få en, tänkte jag säga, dra upp eller ned konsensus efter sina egna intressen. Grejen med det här är också att på ett sätt så blir det ju lite självsanerande, för ju mer de här crowdsourcing estimaten får, ju mer givare de får, ju svårare blir det att göra det. Mm. För dels så skulle du kunna skapa en massa olika profiler och sen liksom skicka in dina estimat. Ja, visst skulle du kunna göra det. Men samtidigt blir det fler så blir det svårare. Mm. Sen är det ju också det här att man kan ju följa upp träffsäkerheten i det här. Och risken är att man bränner lite sitt rykte då. Om man kommer med väldigt missanpassade estimat som inte liksom ligger nära verkligheten sen, och att man då ser att ja, men den person A, ja, men han gör ju alltid sina estimat och han ligger alltid förfärligt högt. Mm. Och det som är intressant med den här estimaten sen, det är att till exempel på Pinpoint, där kan man ju gå in och se, man kan visserligen vara anonym, men de som inte är det, ja, men då kan man ju se från gång till annan, ja, men här har vi den här profilen. Mm. Han brukar ju ha rätt och då har han en träffsäkerhet. Och så kan man börja liksom laborera kanske med viktade estimat och urval av estimat. Men samtidigt kräver det ju att man, den springande punkten som vi kommer tillbaka till igen då, att man behöver mer estimat, för många bolag har få estimat, så väldigt mycket av det här urvalet att man skulle ha minst 10 bidragsgivare, väldigt, väldigt många bolag faller ju bort. Och frågan där kommer ju till det att, vad är det egentligen marknaden prisar in? Prisar den in crowdsourcing estimat eller prisar den in analytikernas estimat? Mm, det kan man också fråga sig. Mm. Sen vill jag bara ta en spin lite på det här med disken också, om man skulle göra det. För om man skulle sätta det här i system, som vi sa då, med och lägga outlier-värden som liksom följer dina egna intressen och så här, ja, då kan det ju verkligen bli frågan om det blir kursmanipulation och att det åker dit, att man granskas under luppen där och faktiskt kan göra något olagligt. Så det ska jag säga, det är inget vi rekommenderar att man ska göra. Mm, ja. Men låt oss kolla på några exempel då. Ja, men det tycker jag. Mm. Vi kan väl börja med medicinteknikbolaget Adeo. Ja. Och det har vi då här. Där var crowdsourcerna väldigt nära. Ja, och det här är ju då deras Q1-rapport. Vi tittar på avvikelsen från utfallet. Så om man då tar första dagen här, det är omsättningen. Och pinpoint då, utfallet var då 2% över pinpoints estimat. Så som du säger där, Mark, de ligger väldigt nära. Och till och med bättre då än det estimat som vi har själva från Infront, där utfallet var 4% över. Går vi ner till nästa dag så motsvarande rörelseresultat, så var det 6% för Pinpoint och 13% för Infront. Man kan ju säga att Adeo kan ju vara kanske ett bolag som är lite lättare att analysera. Det är ju geting av knoppningen. De håller på med tillverkning av bland annat sjukhussängar, prevention av tryckskador och utrustning för patientförflyttning. Marknadsvärde på 11,6 miljarder kronor. Så här kan man ju se att liksom, kursen gick också upp 11%. Så man ser att det går i samma riktning. Utfallet var över och kursen går i samma riktning. Mm. Men vi kan titta på kanske ett annat bolag där det som jag kanske är svårare och analysera, och då är det ju då Surgical Science som tillverkar virtual reality simulatorer för kirurger och andra medicinska specialister. Så såg det ut, ja. Ja, och här är det ju intressant, för här när man tittar på Pinpoint så hade du ett utfall som var 7% lägre än vad Pinpoint hade förväntat sig, medan rörelseresultatet var 19% över. Så här har alltså
pinpoint konsensus överskattat omsättningen. Medan när vi tar ett konsensus från S&P Global, då analytikerna och vad de har trott, så alltså hade de en mer försiktig deras konsensus var mer försiktig om man ser till den hur mycket utfallet överträffade där. Kursrörelsen blev också 19%. Vi kan ju säga det, vi har ju valt ut fall där vi har sett lite kursrörelse också. Men från det här, om man ska sätta sig och bedöma bara från pinpoint, ja, då har du en omsättning som var högre där, man har liksom överskattat, medan du får liksom dubbla besked här. Medan analytikerna ser med, ja, även om de låg lågt, ligger mer åt ett och samma håll. Men vi har fler exempel. Specialistläkemedelsbolaget Caliditas tog jag också upp. Det är ett bolag med ett marknadsvärde som är lite mindre än de två tidigare. De har ett marknadsvärde på 5,6 miljarder kronor. Och som du säkert känner till, de har ju precis kommit ut i, eller precis och precis. De är ju en lansering av sitt läkemedel Tarpeyo, och sen så har du Kinpeygo, olika namn på samma läkemedel i olika marknader. Kinpeygo i Europa, Tarpeyo i USA. Och de har det här villkorade godkännandet i USA, men de har ju verkligen kommit in i den här hockeyklubba-fasen när det gäller tillväxten, vilket kan vara svårt att bedöma här då. Men tittar vi här på bilden här, så om liksom här återigen har Pinpoint överskattat omsättningen då, avsevärt, så att, avsevärt. Vilket även analytikerna gjorde, men inte lika mycket. Och man kan ju fundera på det som vi sa där innan där, och om det kan vara så att man har lite egna incitament när man kanske har aktien då, att man sätter omsättningen kanske lite högre än vad man blir inte riktigt objektiv på samma sätt, tänker jag. Men vad betyder resultatmiss? Ja, exakt. Resultatmiss då betyder att i det här fallet då så hade Pinpoint ett konsensus för rörelseresultatet på minus 28,4 miljoner kronor. Utfallet landade på minus 180 miljoner kronor. De missade ju i sina förväntningar där, vilket även S&P Global och analytikernas konsensus gjorde, för de hade ett konsensus på minus 135 miljoner kronor. Förvisso kan man ju säga att minus 135 miljoner kronor ligger ju närmare sanningen med utfallet då på minus 180 miljoner kronor, men båda var dock negativa. Men som sagt, svårare kanske och göra estimat just på Caliditas när du har så stora variationer och tillväxten kan bli så stor mellan olika kvartal, eftersom man befinner sig tidigt i lanseringskurvan. Kommer man på en fas i bolaget eller kommer på en senare fas, då kanske inte tillväxten slår lika högt längre när läkemedlet blir mer moget, och då blir det liksom en annan struktur på bolaget, man kan säga. Men ett klart exempel på överskattning när det gällde omsättningen från Pinpoint. Där. Vi har faktiskt ett specialistläkemedelsbolag till som nästa exempel. Hansa? Ja, det är Hansa Biopharma, och de har ju läkemedlet Idefirix inför en njurtransplantation. Resultatmiss även här, ser jag. Ja, och det är på samma måtta där, vi kan komma tillbaka. Men du har en omsättning då som var överskattad från Pinpoint, men även då från analytikernas håll. Men lite mer igen, återigen då på Pinpoint, lite större överskattning. Och resultatmiss, då låter vi oss förklara där då, att där hade Pinpoint ett konsensus för rörelseresultaten på minus 143 miljoner kronor, medan utfallet låg på minus 182 miljoner kronor. Men i det här fallet så hade S&P Global, alltså analytikerna, ett konsensus på minus 137 miljoner kronor. Så endast 6 miljoner kronor skiljer i konsensus från analytikerna och Pinpoint. Så i det här fallet låg de väldigt nära, får man ändå säga. Och båda hade ju tänkt att säga fel då, genom att förlusten blev lite större än vad
konsensus hade estimerat. Nu har vi pratat lite större bolag och Hansa B. Pharma har ju ändå marknadsvärde på 2,7 miljarder kronor. Men då kan man ju undra, hur ser det ut för lite mindre bolag? Ja, och där har man ju då oftast inte analytiker som gör estimat. Jag tog fram ett sånt exempel också och då tog jag ett bolag som hade många bidragsgivare. Mm-hmm. Nämligen ljudhälsovårdsbolaget Intervac. 30 givare hade de på från Pinpoint där. Ja, det är ju magiska siffran. Ja, nu kommer man upp till den siffran som du sa där. Och här har vi inget att jämföra med då, utan här handlar det istället om miljoner kronor. Så om vi tar första raden här, omsättningen föll ut i första kvartalet för Intervac på 1,5 miljoner kronor och rörelseresultatet blev minus 17,4 miljoner kronor. Förväntningarna från Pinpoint var en omsättning på 5,4 miljoner kronor med ett rörelseresultat på 16,5 miljoner kronor i förlust. Så utfallet blev något sämre på rörelseresultatet och lite större miss på omsättningen kan man säga. Men ändå som konsensus ganska bra värde skulle jag säga, men det kanske beror lite på det som du nämnde där. Man har kommit upp den magiska siffran, det har kommit upp till 30 givare ändå. Mm. Och då slår kanske inte på en bidragsgivare upp eller ner så där jättemycket. Kursrörelsen var negativ, du hade 15% nedgång och det är ju samma riktning som det här också då. Så om man ska börja summera lite på det här. Ja, alltså crowdsourcing-estimat kan vara intressant, men man vill gärna ha många fler givare än vad man har analytiker. Något som jag noterade också i de sizes som vi såg och de exemplen som du har tagit fram, det är också att pinpoint-estimaten brukar oftast överskatta. De är mer träffsäkra på när ett bolag överraskar på uppsidan, medan analytikerna är lite mer träffsäkra när bolagets rapporterna förvånar på nedsidan. Varför tror du att analytikerna är mer försiktiga än pinpoint-estimaten? Det skulle kunna vara en sån grej att de är mer objektiva, för analytikerna får ju som regel inte äga aktier då, och då har de ju kanske en större objektivitet i förhållande till en investerare som kanske sitter med ett innehav själv och kanske är ganska riktad mot just det bolaget som man då gör sina estimat på. För det är ju också en del i risken det här att när man gör crowdsourcade estimat, ja men som investerare kanske man har störst intresse av att göra estimat för det bolaget man faktiskt har intresse för själv. Det vill säga de man äger. Och om man äger bolaget så har man antagligen också ganska bra koll på det och då vet man mest om det bolaget. Men man kan fortfarande vara biased såklart. Ja. Men då tänker jag också, analytikerna har ju också sina principer som de arbetar efter och det ska ju addera till den objektiviteten såklart. Något som jag också kan tycka var intressant när man pratar om här, det är ju det här om man pratar som också har varit lite i ropet från tid till annan, det här med analytikermassage för just vad man kan få ut av bolaget. Nu får du utveckla. Analytikermassage kan ju vara så här att man efter en rapport så brukar man ha en telefonkonferens och där kan ju både oftast investerare vara med men även analytiker. Men sen kan man ju ha kontakter emellan rapporterna och det kan ju ofta vara så att analytiker bjuds in till analytikersamtal med ledningen för bolaget och att de då får lite information under resans gång va. Enligt alla regler så ska alla ha tillgång till samma information. Men här kan jag ju säga att det slidas lite ibland i vissa fall. Vi behöver inte hänga ut några bolag just nu. Men vissa bolag bjuder in analytiker ibland. Och visst, de får inte säga någon ny kurspåverkande information. Men samtidigt kan ju ett bolag säga... De kan ju säga saker som har presenterats i rapporten innan, men lägga tyngdpunkten på liksom negativa faktorer som de säger eller lägga tyngdpunkten på positiva faktorer som dock redan har presenterats. Men genom att välja och bara
presenterade det negativa för analytikerna i detta samtalet eller bara det positiva, så kan det ju styra lite mer. Mm. Så man kan ju verkligen ställa sig frågan om vi har tänkt säga information på lika villkor idag. Mm, verkligen. Inte alltid skulle jag säga. Inte alltid, nej. Det är ju mot vad effektiva marknadshypotesen kanske säger. Ja. Men Magnus, var det något mer som vi skulle ta upp idag? Nej, det var det väl egentligen inte. Nej, okej, men då tycker jag att vi sätter punkt där. Ja. Det var det här specialavsnittet av Trin Direct Healthcare. Är vi tillbaka på måndag live? Ja, sen är vi tillbaka igen. Mm, ja, men toppen. Då ses vi då. Ha det gott tills dess.